innebandy. Det är ganska länge. Jag blev hitbjuden idag för att jag tänkte att jag skulle kanske kunna ge några tips och tricks på vad man ska tänka på när man är målvakt. Det är egentligen bara för att göra det. Väldigt roligt. Har ni några frågor? Har målvaktsspelet förändrats om man tittar bakåt i tiden till målvakt? Fint.